Ja, jag ska inte spela med mig i lådan då. Jo, du ska visst det. Det är inget kul! Det säger du bara. Så ja, för att det är så. Nej, men det säger du bara. Du sa det förut också. Jag ska spela ADC. Annars kommer jag att tycka det är kul. Jag och varje gång jag får en kill så måste ni hypa sönder. Okej, okay, annars känns det med. Ni måste spamma question marks och ni måste bara what the what was that? Du låter som att du liksom tre år. Om inte jag får pinnet, jag med! Ni nej, måste klappa när jag vinner. Jag vill ha pinnen! Ja, jag gör det fucking. Jag kan inte säga. Ska vi stänga av movementen på zombies? För annars kommer de fortfarande inte. What's going on, guys? It's your boy Apple back at it again with another video. And today, we're gonna play a cool game. Don't forget to smash that like button, hit the little bell for new videos, and don't forget to subscribe. Hallå, hej, eller ska ni komma hjälpa mig med Jax? Du är 2D, du har ju en extra. En till minion, vänta. Hallå, faktiskt. Han har en mana. Anton är bara... Anton, du är baitmaster. Nej, ingen mana. Attans. Okay. Som vi kan se här så har jag mindre form än Ari. Jag är nazist. Och... jag är nazist, hör du? Jag har en nazist. Det där som du säger, jag är nazist. Du hör ju alltid såhär konstiga grejer. Men exakt som du sa så. Holy shit, du hörde också det. Och då är det snackar du. Jag är nazist. Och sen sen har vi Ari, hon har 000. Ej. Jag är nazist. Hoppa den här stället, du. Jag kommer midlane. Jag också. För jag känner han. Jag också. Han kommer backa nu. Får han se mig? Han har använt sin charm. Fan vad charmigt. Jax är här. Jax är här. I'm alone. I'm fucking dead. Jag håller på att skräck spelskolan igen. Döda han Anton, var ska du? Jag är topp man. Han har ett topp. Men skrik det då! Ta hans röd, jag åker till henne. Jag ska göra det. Jag ska ta där henne också. Där är det. Ja! Oh shit! Nice! Vad är det här? Plasma. Plasma jäkulate. Det var fan fyra bot. Va? Nu är flugjäveln här! Ingen shoot och fuck och alla kolla skiter! Photoshop, det är inte svenska då, eller hur? Är det inte? Varför säger man då så här? Vänta med runkandet älskling, jag ska gå anbanda Photoshop. Photoshop? Abo ja! Ni bygger barn! Abo ja! Abo ja, walla där är sjukt! Han spelar nu. Är de 55 stycken med nu alltså? Jag har 55, han hoppar över min vägg. Gångvis! Var det god du? Gångvis! Men vad fan! Jävla Jax alltså! Hon är min diamant. Vad snackar de? Han har gaggat dem där på tag. Jag har nog gissat. Ah, kör! Det finns jag vet inte, fuck. Jag kör både din base. Nej, men det är inte en fluga, det är en sån liten jävel. Vad är det här? Såg du? Nej. Bara jag har gått på ju. Lite mer. Pappa. Shut up, Inyo. Oh! Easy. Oh, jag såg Alistair gjorde play, big play. Nej, jag gjorde det. Easy. Oh, big play, big play. Ja. Oh, you can! That like the burger! Hadouken!
Slakta. Oh, ser du vilken... Alltså, jag är så bra! Såg du vilken dubbel V la så du träffade? Alltså, jag tror... Kolla Anton! Såg du? Hjälp mig, Anton. Att du hjälper mig. Jag har det. Faktiskt pengar, Anton. Vad förstår du? Att du säljer dig själv. Nej. Det är värt. Jack skadade otroligt lite. Ja, det är han har 9-3, men hur fick han 9-3? Fråga Olle. Vem är Olle? Google. Google kan inte. Nej. Snacka om en. Jag försöker. Det är en rekommendation. Nej, jag är inte stark. Ja, det gjorde jag sen. Fan, det blir bra Anton, du kommer. Vad är det där? Alltid. Ser du, fokusa mig mannen, jag blir ägg. Vad händer, jag respawnar. Nu är du ägg. Slå på mig, du dör. Vad ska du göra? Slå på mig, jag blir ägg. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Nu dör alltså. Vad akta, spruta. Usch. Nej, du ser ju, du är över mig. One eternity later. Det är 14 sekunder, vi väntar så just i 14. Oh shit. Oj, satan! Det är lugnt, jag fick det. Kallar min vägg. Hon är död. Tap, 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 tap. Jag kommer ju törna på dig. Inte, vi är här. Ser du? Slå på mig, jag blir dig. Vad ska du göra? Ska vi stänga av movementen på zombies? För annars kommer vi fortfarande inte. Nej, Anton! Nej! Oh, wow! Du förlorar nu som bärnben. Tre pers. Vart är våra barn? Våra barn? Nej. Det är jag. Det var bra. Låt mig träffa en kul sen. För Queen är inte här så det är 4-4. Okej. Wayne, det är så bra. Ta de här. Bra. En i taget. Fick Wayne. Slå bara på den här. That was way too much. Bra. Jag skadade för mycket. En nio då. Det var bra. Vi hade bra sustain.